Hej och välkomna till Nyheter på lätt svenska. Först en nyhet om Sveriges säkerhet. Sverige är inte rustat för att möta hot från främmande makt och hot från extremister som använder våld. Det skriver chefen för säkerhetspolisen i tidningen Dagens nyheter. Klas Friberg vill nu att polisen ska få ökade möjligheter att komma åt hemliga chattar på internet. Han vill också att myndigheter ska kunna byta information med varandra oftare. I Hagfors i Värmland har en pojke på fem år hittats död. Pojken försvann tidigt i morse från ett boende. Polisen ska nu utreda vad som hänt. Ikea i Frankrike ska betala över tio miljoner kronor i böter för att ha spionerat på sin personal. Det bestämde en domstol idag. Ikea i Frankrike döms för att ha spionerat på 400 anställda. Det upptäcktes för nio år sedan. De ska bland annat ha kollat vilka politiska åsikter de anställda hade. Den person som då var chef på Ikea i Frankrike får också ett straff. Under pandemin så har det inte varit lika många som valt att ta sitt eget liv. Det visar siffror från Folkhälsomyndigheten. Nästan 10 färre tog självmord under förra året jämfört med 2019. Under tidigare kriser har det varit samma slags utveckling. Därför finns en risk att självmorden ökar när pandemin är över. Sommar och sol kan innebära båtar, bad och fiske. Men om du sitter i en rullstol är det inte lika enkelt att ta sig ut på sjön. Vi har träffat Jonas Nilsson, som hittat en egen lösning på problemet. En olycka med motorcykel gjorde Jonas Nilsson delvis förlamad. Idag kan han inte röra sina ben och sitter i rullstol. Det höll på att sätta stopp för det han gillar allra mest – att fiska. Jonas funderade på hur han skulle kunna fiska från rullstolen. Och lösningen blev att bygga en egen båt. Vi rullar en bord och sen kan man hantera den helt själv även om man är rörelsehindrad. Det, det, det är inte svårare för någon annan människa. Det är lika lätt. om man säger så. Nu vill Jonas hjälpa andra funktionshindrade att komma ut på havet. Alla blir glada och har roligt och skrattar eh, och säger att det är underbart och fantastiskt. Och, alltså, kan man välja vart man vill åka, när, hur och var man vill på lika villkor som alla andra, det är ju jätte, jättebra för självkänslan att man kan göra det, helt enkelt. Såja! Så nu. nu så! Jag kommer jag igång. Nu till EM-fotbollen. Sverige tog en poäng igår. Sverige spelade då sin första match i EM mot Spanien. Känner du någon som behöver hjälp med att förstå oss på Nyheter på lätt svenska? Då kan du tipsa om en app med översättning på flera språk. Appen heter SVT Språkplay och går att ladda ner i mobilen. Vädret nu. Det blir fortsatt svalt med lite mer moln i norr. I söder sol och omkring 20 grader. Nu säger vi tack för idag. Vi är tillbaka igen imorgon.